Kanske den på datus. Ladda. Men kan du vara tyst? Oh, herregud. Ja. Jag har ingen rustning eller något sånt. Och ingen food. Men det ska finnas. Ja, det ska inte finnas. Det ska finnas, sa jag. Darkbrand får fan på lös. Albert, vad gör du? Kom upp igen. Jag får min ett vapen. Jag ska ge dig rustning. Kan jag få vapen? Rustning! Vänta, Albert, så sen. Jag ska ge rustning, Albert. Åh, kolla, hitta på. Albert. Jag ska ge dig rustning. Jag är bakom dig. Jag kollar ut, okej? Okay. Och för någon har jag en skadats typ hela livet. Hörrni, kom ihåg en sak. Akta har du ett svärd, Albin? Nej. Du kan inte kolla i kistan. Nej, det fanns inget. Har du svärd, William? Nej, för så. Jag har ingenting. Ja, men ni behöver svärd. Ta svärdet. Albin. Mm. Men, that's me. You give me fucking ass. Jag tar 10 stycken. Jag gjorde just, inte det. 5 och 5. Just nu tror jag att Darkman inte är här. Så, Abin, kan du gå ut och kolla? Om det finns några fiender. Akta dig för skeletthästar. De skadar som fan. Kommer du ihåg det? Ja. Ja, det men förut när jag såg en skeletthäst och bara för ingenting skadade så jag jättemycket där. Ja. Öppna inte dörren, det kommer skada dig som bara. Wow, det skadar en. Vad var det jag sa? Jag sa att det skadade som fan. Du har ju svärd. Fighta den. Jag vågar inte möta den. Då hade du dark skelett om. Ja. Shit, vad farlig den där är, eller hur? Jävlar, du ser den faktiskt. Två slag. Vadå? What the fucking cool? Wow! Du kan inte blockera sig! What the fuck? Nej. Blockera. Oh god. Jord! Jag sa till William. Jag har inga blocks. Okej. Nej, det är inget block kvar! Det är ett kvar! Vänta, så. Au! Vadå? Hur ska det till mig? Pilen! Vadå pil? Nej, gå på pilen! Au! Au, au! Men kolla för mig, kolla. Ow. Jag ser du. Vad är det här? En fälla. Men gå på den, gå så här rakt fram. Stå så här Robin, och sen går rakt fram. Han är utan liv. Eller något. Oj, förlåt, jag menar. Jag ser vad ni håller på med. Kom nu, gå ner. Mm.
Det är bäst att ni kommer ut nu. Jag går inte ut. Fightas i så fall. Annars kommer jag springa upp i ett läger. Varför? Vi måste göra som han säger. Vårt läger är enda skydd vi har genom dagarna. Okej då. Kom ihåg att det måste vara att du är nästa vända. Okej, okay, Brian. God, vilken stor! Vi tar den jäkeln. Shit, vilken jäkel! Oh my god, okay, Brian! Låt oss se vad som finns. Vad kan det vara? Jo, Brian, får jag ta en liten paus innan jag måste bara äta lite? Skoja med mig. Jag är tillbaka. Säg inte silverfish. Det är det värsta jag vet. Då blir det silverfisk. Nej! Och nu kommer ni att springa ner lägret. Ni måste göra som jag säger. Kom igen nu, jag hjälper er. Jag vågar inte möta freaking... Ah! I värsta valdrömmen sa han, hjälp mig! Hjälp till då! Fan! Du var lilla fiskar som är gigantiska. Oh god. Du var så läskig. Kom igen, fortsätt. Du var jag dumma lilla fiskar. Aj! Du går i vägen. Vänta! Oh, du har en. Min nya vän, villager. Nej! Varför villager? Åh, oh god! Fan, din dumma villager. Jag fick en emelan! Okej. Okay. Han kanske var enkel. Men nu blir det som en liten boss battle. Vad säger som Blaze? Aha! Min värsta nya mardröm! Åh, god! Han är skitsvår. Shit, han dog. Mina fina börjar bli lite weak. Vad betyder det? Varför skulle jag inte respekta en sån fråga som du? Okej, då. Jag fattar. Spanar någon gång, då orkar inte vänta. Säg inte lava slime. Lava slime? Det är lava. Här inne då bara. Du! Jag vet! Det är ett hus där borta! Jag går i labyrinten. Ja, mitt hus. Inte labyrinten. Vad ska? Det är mitt hus. Var är inte mörkare än dig? Nej, inte dit! Eller? För efter Robin. Vart är han? Här borta! Nej, mitt hus! Oh. Vadå? Mitt hus! Vad ska bli i Robins hus? Hörrni, jag säger Creeper.
Nej! Vad? En creeper! Åh, gud! Mitt i lock! Åh, jag fick den! Jag springer! Robin, jag frågar dig! Kom hit! Raketen! Eller? Va? Vilken raket? Det här! Nej, det funkar inte! Aha, nu börjar det What? Intressant då! Nej! What the fuck? What the fuck? Ow! No! Raketen! Hjälp! Hjälp! Åh gud! Hjälp dig! Hur ska jag kunna komma upp nu då? Hjälp dig, jag har lite rött på. Där, på den. Jag vet inte vad jag gör! Har du seriöst blått dig? Vi måste försöka komma tillbaka tillsammans igen. Åh gud! Träffa mig vid den gamla parkourklubben! Ja, Huh. I'm gonna run. Huh. Nej! Vi träffas vid slottet, okej? Åh nej, vår läger, isbjörnen där. Vi måste simma. I allt det här blodet. William, vi träffas vid slottet. Gå in i något hus eller något. Ja, jag gräver en grotta. Gå till slottet. Det kommer sen. Träffa mig ett hus. Hur ska vi kunna komma in i slottet? Är du i slottet? Det är som en big man här. För fan. Jag bara har köpt! Jag kan inte springa längre. Då är vi köpt. Du vinner. Du, jag är ett köpt! Nej, låt inte honom vinna. Gör inte. Du, William, var är du? Bakom dig. Det är en ultimat villager. Det var en zombie. Ja, Brian, jag ger mig. Jag kastar vapnen i lavan då. Ja. Han är bakom dig. Nej. William, du kör. Vi möts på taket. Snälla, ja, Brian. Jag blir din kärna om jag måste. Vi möts på taket. Okej. Okay. Jag blir din kärna. Du får inte ge upp, William. Jag kan inte vinna. Du får inte ge upp! Nej! Tänk på Robins Adventure. Så måste jag delita den om jag inte vinner. Nej! Jag klarar inte det. Jag kommer inte klara. Jag har inget flash längre. Du måste... Men jag har mat! Du måste fortsätta, William. Tror i dig själv. Vänta på slottet. Ja,
det är fel väg. Nej. Oh god, nu faller jag ner också. Jag visste inte att kaninerna kunde skada på din telefon, på din iPad. Titta vad jag har här. Vänta, får jag på? Ja, men du måste upp på taket. Jag är ju där uppe. Du måste ju säga till. Jag är uppe. Ja, men du har ju redan gjort det. Nu är jag uppe. Du var inte uppe då. Nu är jag det. Albin, seriöst. Det är det sak som man förstör det här. Jag har flash. Jag flashar! Jag har guld äpplen. Det kommer något här nere. En sak. Nej, vänta, rör inte den där. Och det exploderar den så förstör den nya värld. Albin, gör det, förstör den. Nu. Ja. Det gjorde jag. Nej. Hej. Det är bara hur bra huvud ju. Ja, men inte på huvudet. Kan på huvudet. Det vet ju Jakob hemmen där. What the fuck? Shut up! Nej. Chicken and pepper. Very good, good. Blablabla. Blablabla. Åh, ja, nu... Det här var det. Vad har hänt? Alltså... Vi kommer inte överleva. Det blir ännu svårare. Vi måste härifrån, tillbaka till lägret. Jag vet inte vad lagret är. Men hur? Bara försök. Oh god. Jag klarar inte det här. Jag behöver Yo, Bibo! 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 Vi vet inte vad fan lätta. Man vet att vi aldrig kommer kunna överleva det här. Albin. Bryr inte oss om sådana. Du kan inte fight mot dem. Det finns radioaktivitet som har det. Jag slår. Lamen är det vi ska göra också. Jag ska vara så lägre fort. Jag vet inte vad lägre sprid är. Oh my god, kolla spindeln. Vad? Ser du det aldrig? Jo, följ efter mig, jag vet vad läget är. Följ efter mig. Nej.
Jag såg det, Albin. Det här är inte läget. Du ska tillbaka till isbjörnen nu. Ja, men jag vet vägen. Det kommer ta för en längre tid, Albin. Du vet inte alls. Där är det ju. Du följer efter mig. Spindel! Ja, akta efter den. Kommer ännu värre nu. Tyg och Enderman, alltså. Kom igen. Så vi ska följa stig. Jag kommer. Albin har sådana där grepojsen. Simma. Jag tycker inte andas in i det här, Albin. Du måste. Nej, åh. Men, du. Nej, isbjörnarna. Det ser ännu värre ut. Fajta. Hjälp mig. Okej. Fuck you, isbjörn med skitäschle! Vadå, det har jag skitäschle? Jag ska bara... Skitäschle. What the? Roasted toasted dwarf! Rostat. Allting rostat nu. Åh gud, vad har hänt? Jag var roasted toast. Kolla. Den här minispelen blir ju sådär stor. Okej. Gå ner. Synd för minispelen. Han du, kanske gillar det. Han kommer komma tillbaks. Så var det den. Jag fick en påfisk i alla fall. Hur ser det ut här nere nu? Kolla in facklorna! Mycket radioaktivitet. Hur kunde allt radioaktivitet strömma över hela jorden så här? Det är snarare vår adventure. Rostade Iron Man. Vi borde sova. Imorgon kommer det vara värre.